Om jag aldrig har badat någon gång? Jo då. Men jag brukar inte vara så mycket i simhall så som ni brukar. Nej, jag kommer gå på simhallen flera gånger. Har du lärt dig simma ännu då? Ja. Ja, vad härligt. Du är görduktig. Vad skulle vi göra nu när vi kom hem då? Vad sa du? Vänta, stopp. Jag hör inte, vad sa du? Du ska äta mat. Ja, och mat. Vad är det för mat då? Kyckla och kaka. Yay. Och vad ska vi göra sen? Kolla på film. Ja. I mosters säng. Ja. Ja. Vad har vi gjort hittills? Vad har vi gjort idag? Vi har handlat. Vad har vi gjort mer? Jag vet inte. Jo. Har inte du hjälpt mig att tvätta? Jo. Ja. Och vi har gjort vad då? Vad har vi gungat? Mm. Okej. Okay. Och vart ska vi nu? Hem. Ja. Men vad ska vi göra innan vi går in? Detta händerna. Detta händerna, det är riktigt. Ska vi till tvättstugan först? Nej. Nej. Bara lite va? Nej. Vi får se till att hänga tvätten på tork. Hallå, jag är hungrig nu. Du är hungrig nu, ja jag vet det. Stopp, stanna. Bilar som kör jättefort. Och det är inte okej, eller hur? Nej. Nej. Vi ska dra hela gänget.